är roligt för någonting? Nej, men jag tycker om att gå ut och dansa med kompisar. Framförallt träffa kompisar tycker jag är kul. Det är nog det jag ser fram emot mest. Är du mest glad eller mest ledsen? Mest glad, tror jag. Absolut. Ända sedan jag föddes så kom jag ut skrattandes. Det låter skönt. Det kändes underbart att födas. Ja, det, du kommer ihåg det också. Jag kommer ihåg det som igår. Alltså. Men det här med samba, då, det har jag väl förstått som någonting som du blir rätt peppad av? Absolut. Samba är inte bara glatt, utan oftast handlar ju samba om sorg och elände. Liksom texter och melodier. Fast ändå, det märkliga är ju att resultatet av det blir, är att man blir glad av det. Det är väldigt konstigt. Jag har en grej här. Vad är det här? Det här är en bit plastkruka och sen är det lite pärlor runt här omkring. Vad har man den? Ja, jag tycker också att den är fin. Vad använder man den här till? Den här... det här är ett instrument som jag faktiskt aldrig riktigt har begripit hur man spelar på den. Det här är själva metoden. Ja, ni hajar principen. 5 minuter senare. Jag kan göra fler instrument av det. Inte bara... Vilket är det roligaste instrumentet att spela? Näst efter den här då? Sjunga är ju det som jag gör. Så att det trivs jag ju absolut bäst med. Och är man också en så skicklig sångare som jag är, då är det ju fantastiskt. Den här Kom igen nu Lena-låten. Ja. Den verkar ju handla lite grann om att peppa upp någon annan som är deppig. Precis, men det är en liten tröst. En liten tröst kanske. 3,5 minuters tröst. Är det någon julsång som du tycker är speciellt bra? Faktiskt nästan ingen som jag känner att jag vill brista ut i sådär. Det var lite synd, det hade varit roligt. Jo, annars. Jag har en faktiskt. En irländsk faktiskt. Irländsk folkmusiks. Nej, men The Pogues, Fairy Tale of New York. Mm. Hur låter den då? It was Christmas Eve, babe. In the drunk tank, an old man said to me, won't see another one, and then we sang a song. The rare old mountain dew, a turn with face away, and dreamed about you, God. Frågan är om man kan ha kul utan jul.